Hallå och välkomna till del 3 av bygget av min RD2, alltså del 3 i episoden där vi bygger om en Rocco RC4 till en RD2. Och i förra videon så byggde vi multipellådan av styrenplast, som ni ser här på klippet. Och nu ska vi då måla multipellådan och även börja måla själva loket. Och jag kan väl säga så här redan från början att loket blev jag absolut inte nöjd med, som ni märker i slutet, utan det kommer ju få bli en till video där jag målar det. Och målade det riktigt bra, men multipellådan blev ändå bra. Sen så kan jag ge en liten teaser redan nu att jag ska börja bygga en stor svensk modelljärnväg med svenskt motiv då. Och jag har köpt ett annat styrsystem, så att nu byter jag från Märklin, alltså det nobiga eller vad man ska säga. Ingen så här, jag vill inte vara taskig mot er som kör Märklin, men jag vill hellre ha likström. Så att jag har bytt styrsystem som ni ser på bilden. Och det kommer bli många videor framöver när jag bygger modelljärnvägen, förhoppningsvis, ifall jag orkar redigera. Så att det blir kul, men det kommer ju ta väldigt lång tid innan jag liksom börjar lägga ut sådana videor. Och ja, i vart fall en månad. Och det kommer bli många stora unboxingar där jag unboxar räls och sånt. Men nu börjar vi med videon. Och glöm inte heller att prenumerera, slå på notisklockan, likea och dela klippet. Det hjälper jättemycket att ni prenumererar. Jag blir mycket mer peppad då att fortsätta. Och det är kul när folk kommenterar också, så att gör gärna det. Så häng kvar i videon och titta till slutet. Ja, jag vill bara slänga in det jättefort att det jag gjorde förut, det var ju att då testa vilken färg jag skulle använda genom att jag hade ett färgkort som jag själv hade målat med lite olika färger, så att ni inte missat något avsevärt, utan nu börjar vi måla. Här gjorde jag ju helt klart mitt största misstag, och det var ju att jag använde frystejp som maskering. Det var urkorkat, men nu till nästa gång då har jag ju köpt riktig maskeringstejp för modellbygge, så att då blir det nog bättre.
Och här gjorde jag mitt andra och absolut inte sista misstag, men man lär sig. Och det var att jag köpte en sån här spraygrej för typ modellbyggen, tror jag det var. Men det var ju också urdåligt, men ja, nu har jag lärt mig att man inte ska använda det. Minns jag att jag suckade rejält, för det var ju helt olik färgen som redan fanns på loket. Så det hade ju varit bättre att jag bara tog T-röd ända från början. Men ja. Sen så hittade jag några klipp här på när jag öppnade en ny färg som jag köpt senare. Och jag vet inte, det kanske var med i den första videon, men jag slänger in det ändå. Här ska jag då börja göra färgkort om ni undrar. Till grej som jag borde gjort från början, att jag inte tog bort strömavtagarna, det var också dumt. Men man lär sig efterhand, tänker jag.